Jag heter Daniel Grabbe och är produktchef för skotare på Komatsu Forest. Stabiliteten hos en skotare är helt avgörande för produktiviteten. Med en stabil maskin kan du arbeta obehindrat med kranen och hålla en hög och jämn transporthastighet. Du kan fokusera på att planera körningen istället för att fundera på hur bakvagnen klarar av hindren. Du kan köra på ett mer avslappnat sätt, vilket gör att du håller dig pigg och fräsch och kan behålla fokus. Och det är viktigt för produktiviteten. Vi tittar på vad som händer när en Komatsu-skotare svänger. Komatsus lösning med rotationen i bakramens riktning gör att avståndet mellan tyngdpunkten och stödytans kant är konstant oavsett styrvinkel. Och skotaren håller sig därmed stabil genom hela svängen. Och det här är extra viktigt när man svänger i en brant utförsbacke. Nu tittar vi på vad som händer när en skotare har rotationen i framramens riktning. Innan maskinen börjat svänga så är stabiliteten lika bra som hos en Komatsu-skotare. Med rotationen i framramens riktning minskar sedan avståndet mellan tyngdpunkten och stödytans kant ju mer maskinen svänger. När det här avståndet minskar börjar maskinen upplevas som mer instabil. Och då reagerar man som förare med att sänka farten och bli allt mer försiktig. Med Komatsus lösning så påverkas inte det här avståndet av hur mycket maskinen svänger. Och det är det som gör att våra skotare upplevs så stabila. Och det här ger de fördelarna jag pratat om tidigare, som ökad produktivitet och en avslappnad förare.